Välkommen till Bryssel, mina damer och herrar. Det är Gagarin som talar. Jag befinner mig i EU-parlamentets högkvarter. Och det här är busshållplatsen. Som bussen till Bryssel Airport avgår här om ungefär en kvart. Där har vi skylten. Tidtabellen. Det är ständiga byggen här. Ser vi lyftkranen där borta. Sen har vi ju verkligen stora kontraster också. Vi ser ju massa stora stål- och glashus. Och gamla. Blandat med gammalt. Det är lite lustigt att stå på den här gatan. Bakom mig så har jag Bryssel, EU-högkvarteret. Ett stålpalats som, om du tittar på de tidiga bilderna, fotorna och filmerna jag tagit, så kan man se och jämföra. Och sen har vi det här. Konstigt att någon inte köper upp det och bygger något. Det är väl säkert någon konflikt bakom här. Det brukar vara i sådana här sammanhang. Himlans lustigt tycker jag. Det är ju lördag klockan 13 och alla EU-parlamentariker har åkt hem till länderna. De jobbar ju bara 3 dagar egentligen. De börjar på måndags eftermiddagarna och åker hem på fredagsförmiddagarna eller till och med torsdagar. Så de jobbar egentligen tisdag, onsdag, torsdag. Mycket bekvämt. Varje EU-parlamentariker har ungefär i lön mellan 75 och 100 000 i månaden. Plus minst lika mycket i ersättning för anställning av assistenter och andra omkostnader, flygresor och så vidare. Det är en hel del turister som vandrar omkring här. Nu vänder vi kameran mot uppför backen här. Där det finns ett torg med en staty på en av det här landet, Belgien. Belgiens industrialister som industrialiserade här delen av Europa i mitten av 1800-talet. Det är också en stor del av de här äldre byggnaderna vi ser här. Kunde man läsa på en liten minnesstaty lite längre fram. Där också avgår lokala bussar. Tyvärr så missar min buss, buss nummer 12 till Bryssel Airport. Det tar 50 minuter att åka. Jag har varit här med vänner från Piratpartiet. Och vi har lärt oss hur det fungerar, tror vi. Och lite teambuilding och sånt. Och nu strömmar passagerarna till här som ska åka till Bryssel Airport. Det är lugn trafik här. Igår så åt vi på en polsk restaurang. Den som ligger under Kodak-skylten. Det finns en polsk restaurang där. Faktiskt klart värt pengar. Vi satt där en stund också. Här ser vi ett typiskt gammalt hus. Bredvid ett nytt. Med övervakningskamera har vi där. Folk lever sina liv. Här kommer en grabb rökande upp för backen. Ladbrokes spelfirma. Om man är råd och sånt. Där uppe har vi några bussar som kommer. Det är inte min buss, nej. Så här ser det ut i går.
på totalgången här. Precis bakom här har vi en stor skylt där det står Parlamentarium. The European Parliament Visitor Center. Där har vi den. Det är härifrån en stor del av lagstiftningen i Europa. Idag är vi i 28 medlemsländer. Kroatien var den sista medlemsnationen som gick med. Kroatien i forna Jugoslavien. Det är landet jag är född i. Som inte finns längre. Just det, så måste jag nämna det här biljettsystemet de har här i Belgien. Mycket bättre än det vi har i Sverige. Du ser det här paret som står framför den här blåa maskinen där. En biljett för 48 timmar, alltså 2 dygn, kostade mig 11 euro. Det är ungefär 120 kronor. Det är halva priset jämfört med i Sverige. Enkelt, man stoppar in sitt kort. Vissa kort eller kontanter, mynt. Så får man ut en liten papperslapp. Så här borde de göra också i Stockholm, tycker jag. Nu har jag tagit lite bilder på de här automaterna och ska mejla till lämpliga ansvariga personer inom SL och så vidare. Ja, just det. Nu ska jag strax stänga av här för att batteriet är slut. Jag har inte mer batteriet till mobilen. Bredbandet suger som ström som tusan. Det här är andra batteriet som jag bytte nyss. Det här är inspelat lördag. Klockan är strax 13.14, kring 13.14. Min buss skulle gå, var det 13.30 eller 14.30, i alla fall om 10 minuter. Inspelat på, ja, precis utanför EU-parlamentet i Bryssel, Belgien, av Gagarin den 30 november år 2013. Just det, här är jag. Då säger vi klart slut alldeles strax.